Jo, så idag så ska vi öva på mun-mot-mun-metoden. Cindy, vill du börja? Ja, det kan jag göra. Ja, se här nu på Cindy. Hon gör alldeles rätt. Och det här kan ju vara bra att kunna om någon skulle svimma i butiken. Oj, jag tror jag svimmar. Men Ulf! Nej, men Ulf, hallå. Vad har hänt? Äntligen! Han är tillbaka. Tack vare dig, Sebastian.